På kanten här och gör en bra framstöt, skickar in bollen i mitten och det där är en ganska fin boll mot Ola Brynildsen som skickar in bollen till Gyashi som gör mål. Och vilken smakstart. 3,5 minut tog det när Stabäck gör 0-1. Jättebra gjort av Jeppe Arktander Mo på kanten, får in bollen till Ola Brynildsen och Raymond Gyashi är det som trycker dit 1-0 för Stabäck efter 3,5 minut spel utav den första halvleken här. Vilken smakstart för Stabäck som lyckas få in bollen här till Brynildsen som gör det bra. Och Gyashi kan ju enkelt peta in den här bollen bakom Pontus Dahlberg. 1-0 för gästerna i och med det målet. Och nummer 7, Raymond Gyashi.